Men vi ska börja med en artikel som Expressen har publicerat idag. Elisabeth Svantesson, Socialdemokraterna finansierar inte sina satsningar på polisen och försvaret, hävdar du. Vad menar du? Ja, när man läser deras valmanifest och jämför med vad polisen säger att man behöver för att bli 10 000 polisanställda så fattas det pengar. Så enkelt är det. Hur mycket menar du att det fattas? Ja, både försvaret och polisen så är det drygt 6 miljarder som fattas för att man ska kunna göra det man säger att man behöver göra och de resurser man behöver ha för att kunna utföra det sitt uppdrag. Magdalena Andersson, underfinansierat förslagen med 6 miljarder, säger Elisabeth Svantesson. Det är väldigt svårt att ta Elisabeth Svantessons kritik seriöst eftersom Elisabeth Svantesson ju inte redovisar några siffror överhuvudtaget i sitt valmanifest. Så den dagen Elisabeth Svantesson har redovisat en budgetbilaga, då kan vi ha en seriös diskussion om de här siffrorna. Nu kan vi ju bara konstatera att under de åren vi hade en alliansregering då sänkte man skatten med 140 miljarder men gjorde inte de satsningar som krävdes vare sig på polisen eller försvaret. Redan i vår motionen i våras så presenterade vi vår finansiering. Vi säger ju nej till ganska mycket av det som den här regeringen har hittat på under åren för att kunna göra de viktiga prioriteringarna. För det är vad de nästkommande åren verkligen handlar om, att kunna prioritera. Och då kan man både se till att en busschaufför får behålla mer i plånboken men också stärka både polis och försvar. Och det presenterade vi väldigt tydligt i vår motion. Ja, det går naturligtvis inte att resonera på det sättet när man inte har en budgetbilaga i sitt valmanifest. Då går det ju inte att veta vad Moderaterna egentligen går till val på. För mig är det tydligt. När jag tittar ut vad är det för problem som vi ser så ser vi att polisen har inte tillräckligt mycket med kollegor. Barnen lär sig inte tillräckligt mycket i skolan. Hemtjänstpersonalen har det för stressigt. Då behöver vi använda de resurser som vi nu har när vi har vänt ett underskott till ett överskott. Till att anställa alla de här poliserna, sjuksköterskorna, lärarna, läkarna. Och då har man ju inte råd med de stora skattesänkningar som Moderaterna och de andra allianspartierna föreslår. Bara helt kort, Elisabeth Svantesson, varför redovisar inte ni några siffror? Därför att vi gjorde det i vår motionen och sen i valmanifestet vad vi vill göra under nästa mandatperiod. Men det är någonting som är viktigt här och det är att nu har ju du ändå styrt i 4 år och du har ju höjt skatten med 60 miljarder, höjt utgifter med 100 miljarder. Då hade du ju kunnat prioritera polisen. Du hade ju kunnat prioritera mycket bättre. Att prata om att du ska göra om 4 år framåt, det rimmar ju lite illa. Du har haft ansvaret och du har inte gjort det. Nu har ju vi fördubblat antalet antagna till polisutbildningarna. Vi vill öppna 2 nya polishögskolor. Vi har höjt anslagen till polisen mer än de själva har begärt. Men det är klart, vi har ju inte prioriterat på det sätt som Moderaterna tycker att man ska prioritera. Nämligen att alltid gå fram med skattesänkningar mest för de som tjänar mest. För det var det vi såg under de 8 alliansåren. Till och med på slutet så skuldsatte man ju hela svenska folket. Lånade pengar för att sänka skatten mest för de som tjänar mest. Lämnade efter sig ett hål på 60 miljarder som vi nu har tvungna att föra en stram finanspolitik. Jag höjer en del skatter för att täppa till hålet men också för att kunna satsa på sjukvården, skolan, polisen och allt annat. Vi ska tala om mycket av detta under kvällen.